Så hej och ni, idag ska vi ha slime såklart. Så vi ska börja med en liten burk med också en sked som vi behöver förbereda allt. Först. Oj, den första grejen så måste vi ha socker. Alltså bara använd socker. Men inte allt som du har. Bara lite. Alltså jag vet inte hur mycket, men vi får se. Jag ska bara ta ut lite med sken. Det här var kul. Så, vi tar ut en sked bara. Liksom bara en sked. Så jag ska fixa ut så. Jag kan ta ett sked. Liksom ett, två skedar menar jag. Två. Jag ska ta två fulla sked. Okej, så eftersom kanske ni har redan lämnat lite socker. Så nu behöver vi bara vatten. Vatten. Okej, vi sätter vattnet. Så. Tills en halv meter. Liksom så här mycket. Jag tror inte ni kan se. Alltså bara lite. Bara ännu en lite. Eller vänta, jag ska ta för mycket. Asch, det är så inte. Okej, då ska man blanda lite. Det kommer kännas väldigt äckligt. Men vänta, okej. Då blandar vi. Och ändå, jag heter Emily. Glöm inte att subscribe och the bell och klick på bell och likea och följ mig på TikTok. Så. Då, eftersom vi har gjort det, ska vi ta lite handkräm. Men vilken som helst. Alltså, ni måste inte bara ta exakt samma. Men ni kan bara ta vilken handkräm som helst. Det som ni har hemma. Aj. Nu ska vi bara hälla lite. Så. Då häller vi bara lite. Så. Om ni är en vanlig barn. Kan ni bara göra det här själva. Det är väldigt. Men fråga bara om en vuxen kan. Fråga bara er mamma eller pappa eller bror eller vem som helst. Om ni får göra det här. För att det här kommer att avskriva. Så vi kommer ha karamellfärg. Jag ska bara. Nej, jag skojar. Ja, då kommer karamellfärgen. Då ska vi bara öppna. Jag tar färgen röd, men ni kan ta vilken färg ni vill. Då menar jag vilken färg ni vill. Jag bara ta lite sådan sprin. Ah! Nu råkar jag ta mycket, men vem bryr sig. Så, nu ska ni bara sätta locket tillbaks. Så, sen kanske det kommer bli lite messy. När, alltså, nu ska ni bara blanda. Liksom blanda. Så. Blanda. Älskar att blanda. Så när det blir så här bara. Liksom jag ska visa. Kolla. Så här. Så där ska det bli. Så där. Vänta, det blir så mycket. Så när det ser så här. Då ska det. Nu behöver vi mjöl. Liksom mjöl. Alltså sånt här mjöl behöver ni. Sånt här. Sånt. Det behöver. Om ni vill att det ska vara mjöl. Måste det vara mjöl. Om det ska bli slime. Om ni inte har mjöl får ni köpa det direkt. Innan ni missar. för mig ser jag. Borde hämta en sked. Vänta. Okej, vänta här. Då fick jag en sked. Nu ska vi bara använda mjöl. Alltså ta en hel sked med mjöl. En hel. Ta mycket då. För att det här kommer att bli. Om ni vill att det här ska bli slime. Ska ni ta mycket. Väldigt mycket. Okej. Jag ska bara pausa så vi kan.
Okej. Så när skålen ser ut så där, då ska ni börja blanda. På början känns det mjukt, men sen kommer ni lägga lite mer och sånt ner. Så det kommer se ut så här på början. Så här. Men sen kommer det vi lägga lite mer grejer, så det kommer vara asgrym. Jag blandar. Jag ska sätta bara ut det här. Läskigt det här ser ut. Alltså jag fick rosa istället. Ser i öst. Åh, äcklig. Vi får blanda så här då. Ja, vi får vara så. Du. Rolig. Det här är så roligt. Get down! Blanda. Blanda! Get that on my face. Det här känns så mysigt. Jag tror inte det behöver. Kolla på mig medan jag blandar. Okej, men medan ni blandar kan ni känna med mig. Okej, ni måste säga ja om ni känner en av de här sångerna. I got a da-da-da, got a starlight. Na-na-na-da-da-da, not a butterfly. Okej. He said one day you leave this world behind. You'll live a life you will remember. My father told me when I was just a child, this is not paradise. My father told me da da da. Okay, that börjar se ut lite som deg. Nu kommer kanske se ut så här. Liksom så här. Ni vet att jag ska bara visa. Kolla. Oj. Det kommer se ut så här. Men ni har blandat lite. Så kan ni... Då ska vi bara... Om ni blandar med en tallsked, då kommer jag inte se ut så där. Jag menar på allvar. Rolig time. Nu alltså när man känner att liksom oj, det här ser ut väldigt mycket som nästan som slime. Då börjar jag. Puff. Ja. Vänta, jag ska spilla slime. Sorry, för jag behöver lägga på. Men dags att blanda! That's it. Det här kommer vara jättekul. Det här kommer bli jättekul. Alltså jag tror att jag har glömt en ingrediens hemma hos mig. Liksom, jag känner det verkligen. Okej. Vi har blandat klart. Men det betyder inte att vi är klar med att... Jag ska bara ta min jacka. Det blir avvarmt här. Okej, nu ska ni, tror jag, ni får dra upp här. Eller om ni har en t-shirt behöver ni inte göra det. Så bankar vi. Ska vi bara blanda med händerna nu? Så mina händer kommer lukta lite, men... Jag kommer liksom lukta bara. Men det kommer inte lukta så gott, men jag bryr sig. Om ni har handskar hemma, då får ni använda såna här blåa. Eller använda handskar som ni inte gillar. Men så ja. Det är så verkligen hemma hos mig. Ja, jag brukar använda såna här händer så tvätta händerna sen.
Ti sei sognato. Ah, non lo tappo, perfetto. Perfetto. Allora, signa, gna, gna. Banana in my gun. Oh, la fingini. Na, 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 na. Du, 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 du. Ok. Kanske ni är ganska tråkiga att vänta, så jag tänker blanda klart först. För att sen, men kanske om ni hade en sån här skulle ni ha kvar såna här. Men ni behöver inte bry er om det, för att ni kommer ändå. Så när ni är klar, när ni känner att slimen börjar bli sånt här mjukis och ser ut så här, då betyder det att den är klar. Så tack för att kolla på den här videon hela vägen. Så kanske ni har likat den också. Tack så mycket. Jag kommer göra part 2. Den kommer vara en färg, en gul färg som verkligen. Så ciao.